Hej! Här var det raska steg. Ja. Vad heter du? Kristoffer Brandt. Hur gammal är du? Jag är 20 år. Vad ska du sjunga då? Först tänkte jag sjunga Nirvana av Sam Smith. Men sen i sista sekunden så ändrade jag mig till Whitney Houstons How Will I Know. Fast det är då Sam Smith-version för den. Okej, ja. Kör på. There's a boy I know. He's the one I'm dreaming of. Looks into my eyes. Take me to the clouds above. Ooh, I lose control. I can't seem to get enough. When I wake from dreaming, tell me, is this really love? Oh, tell me, how will I know if it's just a feeling? How will I know? How will I know if he really loves me? Förlåt mig. Tack. Du ser ut som en artist, men du låter verkligen inte som en artist. Förlåt. Nej, inte du förlåt. Du behöver inte be om ursäkt. Vet du vad? Nej. Du verkar så himla härlig och gullig. Saken är den att, för det jag hörde nu, det lät riktigt, riktigt dåligt. Och det är lite, det var väldigt få toner som satt. Och det är ju ganska bra om de sitter när man ska vara sångare. Ja. Och sen är det också väldigt viktigt med tajmingen. Ja. Det är liksom, jag får sitta här, var är du någonstans i låten? Och det här säger vi ju bara för att, så att du fattar att du ska inte sjunga helt enkelt. Du ska måla tavlor. Och var glad. Men det är bra att ni vet jag det. Ja, det tycker jag. Satsa på tavlorna istället. Alla kan inte stå på scenen. Men man kan jobba med musiken då på andra sätt. Det finns massa andra olika jobb inom musiken. Groupie. Ja, till exempel. Men tack för att du sökte.